Välkomna tillbaka. Jag är glad om alla som, åtminstone de som avser att sätta sig, också sätter sig, så blir det lite lugnare i lokalen. Det är annars en del av avsikten med de här seminarierna, ska vi inte förtiga, är faktiskt att ge möjlighet till möten. Och det ser vi att det sker möten. Och någon i konsultbranschen som jag träffade påstår att det här var till och med en arena för att sluta avtal med olika människor stolt. Så det kanske har blivit det. Men det överordnade målet, och det kanske kan vara ett led i omställningen av Sveriges energisystem, det vet jag inte. Idag hyllar vi erfarenheten som vi har sett. Jag hörde Ann Vadas Nilsson säga att de inte visste hur gamla människor, eller nät eller vad det var, så skulle visa att de var 38 år. Vi ska ha en samtalsledare här nu. Och i likhet ska jag säga med de två föregående så är detta en mycket erfaren och mycket välkänd person i energibranschen, nämligen Elisabeth Falemo. Elisabeth är idag och sedan 2011 är du generaldirektör för Elsäkerhetsverket. Men du har fler strängar på din lyra. Elisabeth har varit med 25 år åtminstone i energibranschen. Du var med i 1994 års energikommission i kansliet. Så det är en, så att säga, en företrädare till en del av oss nu, en del av oss ungdomar ska jag säga. Du har varit statssekreterare på Miljödepartementet. Elisabeth har varit elverkschef i Vallentuna, och jag vet från en helt annan verksamhet också att om det skulle bli problem med belysningen här eller eltillförseln så kommer Elisabeth kunna ingripa, för du är nämligen behörig elinstallatör också. Du ska leda ett samtal nu med ett antal människor. Nu lämnar jag dig i fred. Tack så mycket, Bosse. Det är fantastiskt roligt att få vara här, inte minst eftersom jag då var med i arbetet för 20 år sedan när man också diskuterade de här frågorna. Det har hänt väldigt mycket sedan dess, kan man säga. Och vi ska få höra några personer beskriva en väldigt bra bakgrund. Vi hakar på vad Ann pratade om här, och det var ett väldigt värdefull inledning här av Mikael och Ann och av ministern naturligtvis. Just det här, vad är det för förändringar som vi kommer att se som ställer krav på elnäten? Det handlar främst om elnät under det här passet, men samma resonemang kan man naturligtvis ha även om andra energislag. Men vad är det för förändringar? Ja, vi ser ju redan nu att den här gamla modellen med att man producerar kraft i stora anläggningar, matar ut dem i det successivt allt mindre nätet till kunden som använder energin. Nu kommer energin att gå i olika riktningar. Det är stora och små producenter. Det är stora och små konsumenter. Och vi har också tillgång till helt ny teknik för att övervaka och styra det här. Men för att få det här att fungera så behöver vi också en nätutveckling. Och vad är då en samhällsekonomiskt lönsam nätutveckling? Det ska vi få höra lite om från Berit Tennback, som är välkommen upp på scen. Berit är partner i Thema Consulting Group och har en lång erfarenhet av energimarknader och kraftmarknadsanalyser. Och du har till och med varit med och sagt riktlinjerna för den norska elmarknaden som förändrades 91. Och som sagt, du ska berätta om lönsam nätutveckling, samhällsekonomiskt lönsam nätutveckling. Varsågod. Tack. Jag måste få tacka för att jag blev inviterad. Det är, jag funderade lite på vad slags ord jag skulle bruka, men för att det ska vara förståeligt både på norsk och svensk så vill jag säga att det är kul att vara här. Jag är för övrigt också 38 år, så det syns jag var väldigt fint. Jag ska se hur jag trycker han här. Ja, jag ska snacka om samhällsekonomisk lönsam nätutveckling. Lite sånt principiellt. Men siden jeg ikke har så veldig god tid, og det er et komplekst emne, så synes jeg at det kan være greit å ha, å understreke hovedbudskapene mine. Og et hovedbudskap, og egentlig så tenkte jeg når jeg så gjennom presentasjonen min i morges, at jeg burde bytte om på det. Det første som er hovedbudskapet er at verdien av nett øker. Og det kommer jo av at vi trenger mer fornybar kraftproduksjon, og at vi blir mer avhengig av elektrisitet i samfunnet.
Och för att vi då ska få riktig utbyggning när vi ska utbygga nätet eller utveckla nätet till det nya samfundet eller kraven från det moderna samfundet och det lavutsläppssamfundet som vi går mot, så är det avgörande att ha riktiga priser egentligen i alla led av energisystemet. Så det är huvudbudskapen mina idag. Så är det grejt att starta med det överordna. Vad är det vi ska ha nät till? Och det är ju för att uppnå målen för energipolitiken egentligen. Vi tränger ju inte nät för sin egen del. Vi tränger nät för att uppfylla kraven från samhället. Och den energipolitiska trekanten som har legat fast länge, där man lägger olika vikt på de olika tre huvudpilarna på ett vis historiskt och kanske också i olika områden. Den är allikevel de fasta hjörnan i den. Det är värdiskapning som betyder vi ska bruka, vi har behov för nät för att lägga till rätta för eller bidra till att samhället brukar sina samlade resurser på den bäst möjliga måten. För näringslivet och för befolkningen, för välfärden och i det hela taget. Så därför är det viktigt att vi har ett effektivt nät och lave kostnader. Så lave kostnader som är förnuftigt, inte så lave som möjligt. I tillägg så är vi upptatt av försörjningssäkerhet för det att det är en del kritisk infrastruktur i samhället, särskilt som är, eller energi, elektricitetsnät är ju en del av den kritiska infrastrukturen, men är också en viktig beståndsdel. Elektricitet är en viktig beståndsdel i annan kritisk infrastruktur i samhället. Och så är det klima och miljö som vi är upptatt av och som vi har hört att det är också någon motsättning i och där vi i de senare åren eller framöver vill ha en större vikt på klima, självklart. Så nätet är viktigt, eller vi måste se på nätutbyggning och samhällsekonomisk utveckling av nätet i förhåll till bidrag till dessa överordnade samhällsmålen som vi har. Då kan vi ju tänka, men det ger oss ju inte ett svar på hur mycket nät ska vi ha. Och en måte att tänka på det är för det första att tänka, vad vill det ske hvis vi har för lite nät? Eller tänk hvis vi inte hade nät i det hela taget? Då är det ju typiskt så att vi har produktion, vi har energiresurser i ett område eller mer energiresurser i ett område än i ett annat område. Och vi har kanske befolkningscentra och efterspörsel efter energi eller elektricitet i ett annat område. I Sverige är ju ett typiskt exempel på det. Folk bor i sör, mycket av näringslivet är i sör och många av energiresurserna är i norr. Hvis det inte hade varit något överföringsnät mellan sör och norr i Sverige så ville man ju inte kunna bygga ut vannkraften eller kanske vindkraften på land nu. Man måste bygga ut dyrare produktion i sör. Eller man måste satsa på något annat än elektricitet hvis det inte var resurser tillgängliga. Det nätet bidrar till är att man kan utnytta de billigare resurserna i norr till näringsutveckling i sör, för exempel. Men så har ju nätet, alltså när man bygger ut nätet eller i ett överskuddsområde så vill man ju ha lave priser och det är det man ser i marknaden och i ett underskuddsområde har man höga priser. Bygger man ut nätet så får man en utjämning av priserna. Någon får högre priser och någon får lavare priser. Priserna jämnas ut, de jämnas inte nödvändigtvis helt ut och de ska inte nödvändigtvis jämnas helt ut. Men poängen är ju att få en samlat sett lavare kostnad för energisystemet. Bättre utnyttjelse av energikildan och lavare samlade kostnader. Så därför är det dyrt att ha för lite nät. Då får man inte utnyttja resurserna, man måste bygga ut dyrare lösningar. Och ja, nu har jag glömt att trycka kanske där. Ja. Men så är det ju inte lönsamt att bygga ut för mycket heller. För det att man må ju det är avvägning, inte sant? Hvis man ska ha samhällsekonomisk lönsamhet så är det avvägning mellan de kostnaderna det är de kostnader knutna till att bygga nätet vi hörte tidigare Odenberg hur mycket det kostar att bygga en sån nu var det en likeströmsförbindelse men vi vet att ledningen är också den dyr infrastruktur och stora kapitalinvesteringar det drejer sig om. Så vi må ju se på sammanligna på en måte kostnaden för nätet
med alternativene som er tilpassning på forbrukssida, utbygging kanskje av fjernvarme, ta i bruk andre typer produksjon. Så gevinstene ved å bygge nettet, det er summen av det som produsentene og forbrukerne vinner. Vi må se det opp imot alternativene. Og det vil være sånn at noen vinner og noen taper. Vi hørte det at i Sør-Sverige så fikk man høyere priser når man innførte prisområder, men det gjorde at systemet fungerte mer effektivt. Det var ikke populært for de som fikk høyere priser, men det gjorde at vi kunne få lavere samlet kostnader i systemet. Det er jo det at hvis vi har like priser, så får vi feil tilpasning. Og det var et veldig godt eksempel på det som Odenberg forklarte. Men for at vi skal få passelig mye nett, så er det avgjørende at vi har riktige priser. Vi vet ikke hva slags tilpasninger som kan gjøres på et forbrukssida. Vi vet ikke hva avveiningen mellom de ulike alternativene er, uten at vi har riktige priser. Og derfor er det også veldig viktig at Sverige har prisområder, og for det får fram tilpasningen, det får fram verdien av nettet også. Men så er det også, så da må vi ha et velfungerende marked, vi må ha prisområder som det står her, men vi må også ha gode reguleringer. Og det er jo viktig også å prise nettet rett, eller på en god måte. Og det er ikke enkelt å gjøre det, for det er veldig store faste kostnader i nettet. Og det er ikke så lett som i agromarkedet å bruke marginalprisingsprinsippet eller pris i forhold til variable kostnader. Så det er komplekst, men det er ikke desto mindre veldig viktig å gjøre det. Så man må ha gode prising av bruken av nettet, og man må ha gode støtteordninger, at subsidiene også utformes på en måte som støtter opp under effektiviteten i systemet. Altså i det hele tatt må man ha prissignaler i hele systemet som gjør at man får fram de riktige avveiningene. Så det var det jeg skulle si egentlig om effektivitet og verdiskaping. Så er det jo også sånn at hvis vi ser fremover, og egentlig så er vi jo der i dag, at klimautfordringen og de ombyggingen av energisystemet som vi står i, øker verdien av nettet. Det er det liten tvil om. Mer fornybart gjør at vi må ha mer nett. Tradisjonelt så har man jo kunnet plassere kjernekraft, kullkraft, gasskraft. Mer eller mindre kan man plassere det fritt på et vis. Det er selvfølgelig noen begrensninger på det også. Men vindkraft og vannkraft og egentlig solkraft også, det bør man plassere der ressursen er tilgjengelig og størst. Og det er ikke nødvendigvis der som folk bor. Det er jo tilfelle både i Norge og Sverige, men også når det gjelder solkraft du ser på Europa. Da er vi mer avhengig av nettet for å få utnyttet de fornybare ressursene som vi trenger. Så nett øker verdien av fornybart, og fornybart øker på et vis verdien av nett. Det gjør det mulig å utnytte geografiske forskjeller. Vi hørte om Danmark og utbygging av vindkraft i Danmark. 42% var det av produksjonen i Danmark i fjor som var vindkraft. Det hadde ikke vært mulig egentlig for danskene å produsere så mye vindkraft uten nett til Tyskland og Norge og Sverige. Så den vindkraftressursen de har i Danmark hadde de ikke kunnet utnytte like godt. Kanskje hadde de hatt samme kapasiteten, men de hadde sannsynligvis ikke kunnet produsert like mye hvis de ikke kunne spille på markedene rundt på grunn av at vi har et sterkt nett, eller de har sterke forbindelser til nabolandene. Så rasjonell fornybarutbygging også, det betyr jo det at vi kan ikke nødvendigvis bare bygge ut der fornybarressursen er. Vi må se det i sammenheng med nettkostnaden. Og et eksempel er jo kanskje et dilemma, et vanskelig spørsmål i Sverige, er at man kan bygge ut vindkraften i nord, på land eller i sør til havs.
Begge deler krever faktisk at man bygger ut mer nett. Hvor mye og hvor den totale kostnaden er, det er et empirisk spørsmål. Det henger også sammen med hva som skjer i nabolandene, som vi også har hørt. I nord så har vi lavere kostnad ved å bygge ut vindkraften. Men vi har også lavere markedspriser i nord, fordi at det er et overskuddsområde. Men i tillegg så er det større tilgang, eller lettere tilgang på regulerbar kraft i vannkraften i Norge og Sverige. Mens i sør så er det høyere priser i markedet, for det er et underskuddsområde, men det er mye dyrere å bygge ut vindkraften til havs. Og der er ikke så lett tilgang på regulerkraftressurser. Det bygges i nærheten av Danmark, der det allerede er stor etterspørsel etter regulerkraft. Det er ikke så mye vannkraft i sør. Så begge, altså storskala utbygging av vind i nord, vind i sør, begge deler krever nett. Den ene for å eksportere ut overskudd, den andre for å få tilgang til regulere ressurser. Okay. Denne skal jeg gjøre kort. Forsyningssikkerheten blir viktigere også. Hvis vi ser historisk på det, så har elektrisitet blitt mer og mer viktig i samfunnet. Og det er ikke noe som ser ut til å snu andre veien, tvert imot. Elektrisitet er viktig for moderne livsstil, det er viktig for industri- og tjenesteproduksjon, det er viktig for masse infrastruktur, finansinfrastruktur, mer og mer transport, telekommunikasjon. Det kommer ikke til å endres, og det betyr også at det blir større verdi å unngå avbrudd og unngå forstyrrelser, og der spiller nettet en veldig stor og viktig rolle. Så da avslutter jeg med hovedbudskapet. Verdien av nett øker, og det er veldig viktig å ha riktige priser for å kunne utbygge nettet eller utvikle nettet på en samfunnsøkonomisk rasjonell måte. Tack. Tack så mycket Berit. Du får återkomma alldeles strax när vi ska ha en panelsamtal efter vi har haft alla fyra föredragshållare. Tack så mycket. Och vi fortsätter med nästa inlägg här, och det är då Harald Överholm som kommer att prata om integration av takbaserad sol i elnätet. Vilken väg väljer Sverige? Och det här är ett litet annat perspektiv ifrån ett mer underifrån perspektiv kan man väl säga. Harald har också stor erfarenhet från energibranschen och är nu entreprenör och en av grundarna och även ordförande för Eneo Solutions, som då just erbjuder affärslösningar med solceller och geoenergi. Och du ska få berätta om de här olika behoven som kommer i framtiden. Varsågod. Tack så mycket. Nu ska vi se här. Tack. Och jättespännande att vara här och att vara i en sån, ett sammanhang där vi verkligen kan gå på djupet i de här frågorna. Jag ska prata om takbaserade solceller och Sverige och nätutmaningar. Vi vet alla att det finns en nätutmaning med takbaserad sol. Kanske särskilt ni i Energikommissionen som har varit i Tyskland förra veckan har säkert fått en hel del insikter om det. Min huvudtanke och huvudbudskapet här är att det finns två helt olika vägar att bygga takbaserad sol. Och det här är något som oftast avgörs på nationell nivå. Olika länder går olika vägar. Sverige har redan valt väg, kanske inte medvetet, men vi har redan gått in på den vägen. Den vägen som vi är på är vad jag tycker den bästa. Jag ska argumentera mer för det sen. Men om jag har något slags kärnbudskap här eller kärnhypotes så är det att liksom, det kommer att bli väldigt mycket sol i Sverige. Men don't panic. Det kommer att lösa sig. Och jag tror att vi kan ha den här utbyggnaden av sol på ett väldigt bra och positivt sätt. Jättekort teknisk bakgrund, bara så vi pratar om samma sak. Det här är en typisk takbaserad solcellsanläggning. Det finns inte så många komponenter. Det är solpanelerna som genererar el. Det är stativ som sitter under dem. Det är något som heter växelriktare som gör om likströmmen från solpanelerna till växelström. Och sen är det en elmätare. Och på grund av kanske enkelheten, på grund av att det här ändå är så pass lätt anpassningsbart, så är det här en enorm supertrend internationellt idag. I USA och i stora delar av Europa
så blir det här allt mer en standard. Alltså, inte en standard kanske att alla tak har det än, men så fort man gör någonting med fastighet, man ändrar på fastigheten eller man försöker renovera fastigheten eller bygga nytt, så är solceller på många håll i världen idag en självklarhet. Ni som var här förra seminariet såg Björn Sandén prata om solceller, och jag tror han sa samma sak, att om 5-10 år så är förmodligen en byggd yta som vetter mot solen. Ja, men det är kanske en självklarhet att den ska vara energikonverterande. I Sverige så skulle vi, när man tittar på det forskningsmässigt, säger man kanske en fjärdedel av svenska tak skulle passa bra för solceller. Om vi byggde ut allt det, om vi hade en livskraftig industri som kom dit på 5-10 år, ja, då skulle vi ha kanske uppåt 10% av vår elkonsumtion från de här cellerna. Så att en signifikant ekonomisk sektor. Men vilka är då de här två olika modellerna för nätet? För det är ju dagens fråga, hur påverkar saker nätet och vad har nätet med det här att göra? Jo, den första modellen är vad vi kallar den tyska modellen. Och för att vara schysst mot tyskarna här så säger jag den tidigare tyska modellen. För att ni som var i Tyskland vet att de senaste åren har Tyskland grubblat väldigt mycket på hur man ska göra. Man testar olika nya modeller. Men under 10 år, under början av 2000-talet, så byggde Tyskland ut sin takbaserade sol. Genom att man var störst i världen på det här så satte man agendan för nästan hela övriga Europa. Och det här var den modellen man hade. Poängen med den här modellen och mina små sladdar som jag gjort här är att man betraktade solcellerna och relationen till huset som att man kan säga att solcellerna lånar taket på huset, men utöver det så finns det ingen connection. Solcellerna skapar el. Den här elen går direkt ut i nätet. Fastigheten har sin elförsörjning från nätet och de två hänger inte ihop. Orsaken till att man gjorde det här var att incitamenten funkade så. Man hade vad som kallas en feed-in-tariff. Poängen med feed-in-tariff är att det är feed-into-the-grid. Alltså, det går ut på att man får pengar när man stoppar in elen i nätet. Man får inte använda den själv. Och det här satte då agendan för huvuddelen av de europeiska länderna som hade feed-in-tariffer. Det här ledde till vissa nätutmaningar och det är de vi oftast hör om. För att vi hör om de här länderna som har gjort så. Om man tittar på den andra modellen. Den som vi har i Sverige idag, utan att kanske ha valt den, men den som amerikanerna har valt väldigt medvetet, så är det precis tvärtom. Solceller hänger ihop med byggnaden. Det första solcellerna gör är att skapa el åt byggnaden som används i byggnaden. Blir det för mycket el för byggnaden, ja, men då kan det gå ut i nätet genom så att säga, samma nätuppkoppling som fastigheten redan har. Och det som är bra med den här modellen är självklart att plötsligt får man någonting som matchar konsumtionen. Plötsligt så får man en helt annan påverkan på nätet. Den första implikationen man får för det här är kundsidan. Om man ser solcellskunder i den tyska modellen, ja, det kan vara vem som helst. Alltså, så länge du har en yta som vetter mot solen, du kan sätta upp paneler. Det finns liksom inget sätt att säga att ja, men det är mest såna här hus eller mest det där, utan det kan vara vem som helst. Tittar vi på den amerikanska modellen istället, så blir det naturligtvis så att de viktigaste kunderna är de som har rätt energiprofil. Alltså, om fastigheten inte använder el så är det förmodligen inte så att de kommer att ha solceller. Jag menar, en lada till exempel, eller ett hus som inte alls har någon elkonsumtion vissa dagar. Så att, redan där ser man att man får liksom olika typer av utbyggnad. Det händer på olika sätt i marknaden. Nummer två, om man ser till vad som är liksom viktigast för det här seminariet. Hur ser en solcellsinstallation ut från elnätets sida? Jo, i den tyska modellen så får man den här trollkarshatt liknande klassiska scenariot som vi ser så många gånger. Alltså, nätet ser den fullständiga produktionen. Allt går ut i nätet. Nätet måste hantera det och det här aggregeras upp. Den amerikanska modellen ser oftast ut ungefär så här. Huvuddelen av liksom den stora hatten har man använt i fastigheten. Men det kanske, och som det ofta blir, någonting mitt på dagen, det blir för mycket el eller fastigheten hänger inte med. Då kan någonting gå ut i nätet. Men ofta så vill man ju, den som sätter upp panelen vill reducera den där biten. För den här biten vet de inte vad värdet är på. Värdet vet de finns i det de själva kan använda. Ibland med den amerikanska modellen så blir det till och med så här. Det här är ett verkligt exempel från Sverige. Det här är en stor handelslada mitt i sommaren. Vi har täckt hela taket med solpaneler. Det orange är handelsladans egen elkonsumtion under en dag. Och det gröna är solcellsproduktionen. Och som ni ser så är man inte ens i närheten av att nudda nätet. Så att utmatningen blir ingenting. Alltså, det blir samma effekt från nätets sida som en energieffektivisering. Som att man hade kanske bytt från glödlampor till LED-belysning eller liknande. Jag hårdrar det såklart därför att
i slutändan så påverkar ändå nätet att nätet vet att det finns någonting här bakom. Det finns någon slags transaktionskostnad. Det kan finnas andra mindre effekter. Men produktionsmässigt så ser inte nätet någonting. Om vi har de här två modellerna då, och Sverige har redan landat i den ena, men vad kommer hända i framtiden? Var är vi på väg och var är Europa på väg? Jag ser tre stycken trender som jag vill prata om. Den första är policy. Den amerikanska modellen har plötsligt, jag kan säga de två, tre senaste åren, blivit toppen av agendan i Europa. Nyckelordet eller buzzword här är self-consumption. Och plötsligt är det vad alla pratar om i Europa. I England, i Holland, i Belgien, i Spanien och så vidare. Man har sett att feed-in-tarifferna hade jättestora problem därför att allting flödade ut av nätet. Man vill göra om det. Så att jag tror att på policynivå så kommer vi inte se så mycket mer av den tyska modellen, i alla fall inte i Europa. Det vi ser den idag är ställen som Chile eller Sydafrika eller Thailand. Nummer två är batterier. Ni har säkert alla sett Elon Musk, den här karismatiska entreprenören, stå och prata om sin Powerwall som Tesla har tagit fram i samarbete med solcellsbolag. Ju enklare det blir att stoppa in batterier tillsammans med solceller, ju mer säker blir man på värdet i self-consumption, värdet av den amerikanska modellen. För plötsligt vet man att man kanske inte ens behöver stoppa ut den här toppen i nätet. Man kan se till att all solel används i fastigheten. Och självklart blir det mer attraktivt då. Smarta hem, sista trenden. Vi får allt större möjlighet tekniskt med olika hjälpmedel att flytta fastigheters konsumtion av el för att matcha solceller. Och det här blir ju ungefär som samma effekt som en batteri. Man vet att man kan använda elen mitt på dagen istället för andra tidpunkter. Om man vänder på det, tittar man på det från aktörerna, de andra aktörerna i elmarknaden. Vad tycker de om de här olika modellerna? Ja, den tyska modellen har ju skapat väldigt mycket problem. Det är det vi ofta hör om när vi har diskussioner om det här. För nätägarna så är det tekniska problem. Plötsligt så flödar en massa el tillbaka. För elproducenterna så är problemet att det blir volatil marknad. Det är massa el som ska gå ut på marknaden och säljas och köpas. Jag gjorde en jätteledsen gubbe för att visa graden av ledsenhet som vi ser i Europa. Den amerikanska modellen är fortfarande ett problem. Men det är kanske mer av en irritation. Därför är jag en halvledsen gubbe. Det är mer av en irritation än fullständig kaos. För vad som händer är att man får ett stort intäktsbortfall. Det är naturligtvis långsiktigt ett problem. Och det är någonting som man måste adressera. För att ju mindre el man får sälja, desto svårare är det för nätägarna att ta betalt. Desto svårare är det för elproducenterna att ta betalt. Men det är lite mindre av tekniskt kaos. Det handlar mer om liksom att hitta marknadsmekanismer. Slutgiltigt då. Dagens tema, policy. Vad ska vi göra? Om vi nu har den amerikanska modellen och vi är på väg in i den, vad kommer vi ha för stora policydiskussioner? Vad kommer sysselsätta oss? Det finns tre stycken kärnfrågor som man ser i USA till exempel debatteras oerhört kraftfullt. Det första är nettodebitering, och det kanske ni redan märkte för 2-3 år sedan att vi hade en debatt om det i Sverige. Det beror på att vi redan nu, de som håller på med solceller behöver nettodebitering. Poängen med nettodebitering är just den här lilla toppen mitt på dagen. Vad får man göra med den? Finns det liksom en... Är det tydligt att om man har en sån liten topp att man ska få någonting för den? Eller kan det där ändra sig från tid till annan? Värdet av den lilla elen man ska stoppa ut i nätet. Men de två andra viktiga frågorna är skatter och nätavgifter. Och låt mig bara byta slide snabbt och säga att när man använder solel i en fastighet, då ser det ut så här. Det ekonomiska värdet är inte att man skapar sin egen elhandel, utan det ekonomiska värdet är oftast att man lyckas ersätta alltihopa. Du minskar ju det du tar ut från nätet, så att du minskar elhandel, men du minskar också nätavgifter och skatt. Men om man ser till här att om man ändrar på det här, så man säger att man måste ändå betala en fast nätavgift, det spelar ingen roll om man har solceller, man måste betala fasta skatter. Då har man minskat det här värdet, och det här ser vi i USA, vi ser i England, vi ser på många andra ställen. Det är här som liksom, de så att säga... stridigheterna pågår. Jag menar, i USA finns det delstater nu där nätbolagen kräver fasta nätavgifter rakt av och kanske till och med lägger på straffavgifter för solceller. Och så försöker man lyfta det där till en högre nivå. Det var allt jag hade att säga om trenderna, och jag bara kommer tillbaka till huvudhypotesen. Vi är på väg någonstans med solceller i Sverige. Det kommer att bli en stor marknad, men jag tror att vi kan ta det ganska lugnt. Det kommer nog att bli ganska bra. Vi vet att vi har de här diskussionerna vi behöver ta, men de är inte så kritiska som man ibland kan få känslan av. Tack så mycket för mig. Mm.
Harald, och du kommer också tillbaka alldeles strax. Ni får gärna fundera på frågor också. Det finns möjlighet att ställa frågor i salen, men ni kan också twittra frågor på #energycom. Nästa inlägg kommer från Cecilia Katzeff, som är forskningsledare vid, nu ska jag se här, så jag säger rätt det här, Energy Design Interactive Swedish ICT. Och Cecilia är också adjungerad professor i hållbar interaktionsdesign vid KTH. Cecilia ska prata över människor och prosumenter i framtidens elnät. Och det här prosumenter, det är ett fint ord för att man förstår vad det betyder. Det är väldigt bra. Och jag tittade på det igår. Det är ju faktiskt 30 år sedan det kom till det ordet. Det var Alvin Toffler, en framtidstänkare som i sin bok om tredje vågen skapar det här begreppet. Men det är väldigt talande. Så vi är väldigt intresserade för att höra vad du har att berätta om det här. Varsågod, Cecilia. Tack. Ja, KTH känner ju alla till. Där arbetar jag på CESC, Center for Sustainable Communications. Ett kompetenscentrum finansierat av Vinnova. Interactive Swedish ICT kanske inte är lika känt som KTH. Vi är ett forskningsinstitut med cirka 40 anställda. Och den grupp jag tillhör finns i Eskilstuna. Och vårt fokus är forskning och design för hållbara livsstilar med särskilt fokus på energianvändning. Och bilden bakom mig visar ett av våra designkoncept som är en app för dem som producerar sin egen solel. Figuren visar både producerad och använd el. Ringen i mitten visar matchningen, alltså hur mycket av den el jag producerar som jag också använder. Jag tänkte börja med att gå igenom några områden som ofta återkommer när vi diskuterar elnät och hushåll. Flexibelt beteende talas det ofta om i samband med lastbalansering. Vi ska lära oss att anpassa vår användning av el för att minska belastningen på näten och för att öka användningen av förnybara energikällor. Det automatiserade hemmet, även kallat det smarta hemmet, är en bostad som låter hushållen vara passiva. Alla funktioner i hemmet optimeras med sikte på effektiv energianvändning och ställs in automatiskt. Dynamiska fakturor kan användas som instrument för att styra hushållens energianvändning. Och mikroproduktion av el har jag redan nämnt. Och jag har också visat på hur användning och produktion kan visualiseras. Och det återkommer jag till senare. Sen har vi ett begrepp till här som kanske inte har nämnts tidigare idag. Och det är de uppkopplade apparaterna. Sakernas internet kommer att spela en stor roll i det framtida elnätet. Och vi kan troligen komma att se maskiner i våra hem som kommunicerar med varandra för att optimera elanvändningen. De här områdena, nu ska vi se, händer det något som jag inte var beredd på? Så. Men de här områdena som jag nämnde, de pekar också på att hushållen har många kontaktytor med det framtida elnätet. Och jag gjorde en blomma för att visa på människorna i mitten. Och varje litet kronblad på de här olika områdena pekar på en sån kontaktyta. Och det här är bara exempel, men det finns många kontaktytor. Hushållen är så mycket mer än kontaktytor mellan olika delar av elnätet. Och det kan vara värdefullt att se det som händer i ett hushåll som en skärningspunkt i ett system av ett komplext samspel mellan tre olika dimensioner. Och här har vi en dimension som är del av samhällsstrukturen som återspeglas i politik och lagar, skatter, subventioner och liknande. En annan dimension är den materiella världen som teknik och andra saker. Solpanelerna, växelriktare, de smarta sakerna i hemmet. Den delen är ju ganska stor. Men den tredje dimensionen, den sociala kontexten, är en
minst lika viktig kontext som vi sällan pratar om. Det är den kontext som innefattar bland annat rutiner för att göra olika saker i hemmet och normer för hur de utförs. Genom att representera hushållens roll i det framtida elnätet på det här sättet så vill jag rikta uppmärksamheten mot den vardagstillvaro som levs i hushållen. Ja, vad gör folk hela dagarna? Vardagstillvaron består av en mängd aktiviteter som vi gör i våra hem. Många inbegriper el- och energianvändning. Andra har inte ett dugg med det att göra, vad vi märker i alla fall. Men bara genom att bo i en byggnad använder vi energi och el. Det märker vi ju så fort det blir strömavbrott. Poängen här är att det är aktiviteterna som innefattar energianvändningen, inte tvärtom. Vi använder inte energi som ett självändamål. Sen kan man ju fråga sig vilka faktorer som styr de mest energikrävande aktiviteterna. I Sverige ökar till exempel mängden vatten som vi använder för personlig hygien. Här sker en normförändring. Medan det för tidigare generationer var normalt att bada en gång i veckan, i dagens norm att duscha varje dag eller till och med flera gånger om dagen. Normer förändras ju över tid och dessa påverkar hushållens aktiviteter och energianvändning. När energianvändningen är så integrerad i aktiviteter som den är idag reflekterar vi ju inte alltid över att vi behöver energi för att genomföra dem. Vårt förhållande till energi i vardagen är ofta ganska abstrakt. Men det har inte alltid varit så. Den här bilden illustrerar ett mer direkt förhållande till energi. Innan vi hade elektricitet var man till exempel tvungen att hugga ner träden, hugga veden, bära in den i huset och elda för att laga mat. Man kunde troligen känna direkt i kroppen hur mycket arbete som behövdes för att laga ett mål mat. Det här var kanske gårdagens prosumenter. Men även idag kan relationen till energi vara väldigt direkt i vissa samhällen. Den här bilden är från Zimbabwe. Vi hade besök därifrån för ett par år sedan och jag berättade att jag jobbar med att synliggöra elanvändning eftersom el är så osynlig. Men det tyckte inte mina vänner från Zimbabwe. Deras upplevelse var en helt annan. Hemma hos dem har de långa strömavbrott varje dygn och varje gång strömmen bryts blir de smärtsamt medvetna om att de har använt den. Dess icke-existens blir beviset för att den finns. Tillgången på el är oförutsägbar och hushållen är tvungna att lära sig vilka aktiviteter de behöver el till och planera för att utföra dessa när huset har el. Så de tvättar, stryker, lagar mat och laddar datorer när de väl har el, för de vet att den snart försvinner. En typ av lastbalansering. Det finns, som vi ju vet, olika styrmedel för att påverka hushållens elanvändning. Ett är förstås elräkningen. Ett annat sätt att påverka elanvändningen är genom design av teknik. Man skulle kunna tro att det är nytt för dagens samhälle att med olika typer av kampanjer eller teknik påverka människors beteende som har med elanvändning att göra. Men det är det inte. Peter Behrens var en berömd industridesigner som anställdes på det tyska företaget AEG strax före första världskriget för att arbeta med produktingenjörer för att öka hushållens användning av el. AEG ville styra hushållens användning bort från tidpunkter för rusningstrafiken då pendeltågen drog mycket el. För att göra det roligt att använda el och uppmuntra användningen designade Behrens bland annat snygga elektriska tekokare. På Interactive Swedish ICT har vi själva gjort oss skyldiga till att designa snygga saker för elanvändning. Men i vårt fall handlar syftet om att medvetandegöra hushållens elanvändning. Vi arbetar inte så mycket med siffror eller hemsidor utan mer med saker som ingår i de normala vardagssysslorna. Som enkelt kan uppmärksammas var man än befinner sig i rummet. Den ena bilden här visar Power Aware Cord som bygger på en vattenmetafor där elen rinner genom sladden och ökar med effekten på den apparat man har kopplat till grenuttaget. Och den andra är Energy Aware Clock som har en urtavla i form av en 24 timmars klocka där en graf ritar upp hushållets elanvändning under ett dygn. Och det här är blomlampan som blommar när hushållet använder lite el men slokar då elanvändningen är hög.
Till sist vill jag säga någonting om retoriken kring hushållens energianvändning och särskilt när smarta elnät diskuteras. Det talas ofta om aktiva användare, men vad betyder det och varför är det viktigt i diskursen? Jolande Strängers, sociolog vid RMIT i Australien, är kritisk till den vision som hon kallar för Smart Utopia, den smarta utopin. Hon anser att visionen skymmer sikten för den sociala kontext som tekniken är en del av. Vi behöver förstå den dynamik av vardagens praktiker som till exempel finns i att ta hand om högen av smutsiga kläder, att laga middag till en hungrig familj, att varva jobb och fritid i hemmiljön. Vi behöver förstå att sociala och beteendemässiga förändringar inte kan ske enbart genom att förse hushåll med data och teknik. Den nya energikonsumenten som bor i den smarta utopin kallas Strängers för resource man. Därför att den konsumenten ofta beskrivs som någon som är intresserad av sin egen energidata, som förstår den i detalj och som vill följa den och som vill förändra sin energianvändning baserat på dessa data. Resource man reagerar rationellt på prissignaler och fattar informerade beslut utifrån uppdaterade data om kostnader, kilowattimmar och vilka avtryck energianvändningen gör på miljön. Jag vill avsluta med att påminna om att betrakta hushållen inte som aktiva eller passiva användare eller som en samling resource men, utan som en skärningspunkt av de tre dimensionerna jag nämnde tidigare. Teknik, politik och vardagspraktiker i en social kontext. Tack för mig. Tack Cecilia för de här tänkvärda perspektiven. Jag vill också säga att Interactive Swedish ICT har varit med och byggt en del av utställningen Megamind här på Tekniska museet. Det finns en del som heter Idégeneratorn och så finns det en annan som heter Dansa med synapser. Så om ni känner att ni behöver röra på lite under lunchen så kanske ni kan smyga över till Megamind. Men vi går vidare. Tack så mycket. Du återkommer snart. Den fjärde och sista i det här passet det är Alf Larsen som kommer från Eon Elnät och är chef när det gäller regleringsfrågor och har väl kontakt med Anna här till exempel, vad jag förstår. Du ska prata över temat nya smarta tillämpningar för energianvändaren och elnäten. Och då får du ta, varsågod. Tack så mycket. Ja, Busse inledde ju här med att många tänker inte alltid på överföringsnätet och elnätet. Det gäller definitivt inte där vi finns i vår dagliga gärning. Vi tänker ju hela tiden, vi står och lever med det. Men inte som en enskild del. Utan vi är ju en viktig del i hela energisystemet för att förverkliga att det här verkligen fungerar. Vi är ett gigantiskt transportföretag. Vi transporterar energi från den ena punkten till den andra. Och som Anne sa så är ju då hela elnätet värt 400 miljarder. Eon står för 90 miljarder där. Det är ett rätt hyfsat transportföretag. Man får många lastbilar för de här pengarna. Och det är det perspektiv man ska sätta in det också. Det är bestående värden vi pratar om här. Vad är då utmaningarna för oss i det här framtida energisystemet? Jag tror inte vi på Eon står för någon annorlunda bild än alla andra om utvecklingen. Vi drar oss mot mer lokal produktion. Det kommer att finnas energilager. Det kommer att kräva mycket mer andra typer av kommunikationslösningar som ger nya möjligheter och nya marknadsmodeller. Men vad innebär det för utmaningar för oss som elnätsbolag? Ja, om vi går tillbaka till det här med lastbilarna. Om det blir så med mycket lokal produktion, solceller på var mans tak, så kan man ju fråga sig hur utnyttjas våra lastbilar i framtiden? Ja, det kan ju vara så att det byggs så mycket solceller att vi måste transportera ut mer energi eller effekt vissa stunder än vad vi gör idag. Vi måste förstärka. Eller att det byggs så mycket solceller och lager så att vi energimässigt transporterar vi mindre. Men när det är mörkt och kallt måste vi transportera lika mycket effekt som vi gör idag.
Och då utnyttjar vi ju inte den här 24 meters lastbilen som vi tvingades köpa och köra runt med en sån liten paket de flesta timmarna varje år. Det är inte samhällsekonomiskt effektivt. Det är nog ingen kund som är beredd att betala för det. Där ligger vår utmaning att utveckla nya prismodeller som dels ger kunden incitament att använda sin anläggning så optimalt som möjligt. Dels ger oss en uppsida som nätägare att effektivisera och ha så effektivt nätutnyttjande som möjligt. Där kommer de smarta lösningarna in i bilden. Att en teknikutveckling, nya affärsmodeller som ersätter de traditionella nätinvesteringarna. Energilager är en viktig del i detta. Som ni förstår så dras jag då åt att vi vill ju sträva efter att jämna ut de här effekttopparna över tiden. Därmed kan vi ha ett effektivare nät. Energilager kan fylla en funktion där. Där står inte ett ljud om energilager i ellagen idag. Ingenting. Där står inte någonting om mikronät, vilket är en annan alternativ lösning. Minska på nätberoendet och bygga upp lokala energisystem. Det är kanske en möjlighet. Det är kanske en möjlighet för oss också. Vi vill utnyttja de möjligheterna. Där är tekniska utmaningar i detta. Där är legala utmaningar i detta. Där är affärsmodellsutmaningar i detta. Lägg till transportsektorn, laddinfrastruktur. Lägg till leveranskvalitet. Om man går så långt så att man vill kanske bryta sig loss från elnätet och ha lokala energisystem, så finns det kanske mellanting. Det är kunder som kanske börjar tulla på den leveranskvalitet man har idag. Man vill använda elnätet på ett annat sätt. Kan vi kan inte idag, avtala med kunder om en annan leveranskvalitet. Kan vi det i framtiden? Är det en möjlighet för oss? Att inte bara jobba med el utan att vi jobbar med som ett helt energisystem. Kan vi omvandla överskottsel till värme, till gas för att totalt sett använda energisystemet effektivare? Det är en möjlighet för oss. Och naturligtvis är informationen med kunder, övriga aktörer, en nyckelfråga här. De gränssnitt vi måste bygga ut, det är en jätteviktig fråga. Och den bild vi jobbar med på E.ON är den här. Vi sätter in det i helheten. Där vi överstår här har just den här uppkopplade prosumenten som vi pratar om i framtiden. Längst ner har vi då det integrerade energisystemet mellan de olika energibärarna som också är smartare och mer uppkopplat. Vad krävs för att hålla ihop detta? Det är en ICT-arkitektur där vi jobbar med att bygga upp det här systemet. Men det krävs också en marknadsplattform, en utveckling av marknaden. Vi måste jobba med bägge de delarna för att utveckla detta. Var gör vi det? Och hur gör vi det? Ja, det är klart via enskilda projekt. Vi har vårt 100-koll som ganska många tror jag har hört talas om. Nya typer av momentan mätning. Vi har byggt en fastighet i Malmö, hållbarheten, som innehåller all möjlig teknik för att kunna styra och övervaka sin kundförbrukning. För att lära mer om det. Men vi måste sätta in det i en helhet. Då är Sustainable City och framförallt Hylli då, det är vårt koncept där vi försöker bygga en hel stadsdel. Det här är ett samarbete mellan oss, VA Syd och Malmö kommun. Där vi försöker leva upp till Malmö kommuns högst ställda mål. 2020 så ska den här stadsdelen vara energineutral. Den ska bygga på helt förnyelsebar eller återvunnen energi. Detta är en plattform där vi jobbar både med transportlösningar, infrastrukturen, fastighetslösningar och kundlösningar. Det är här vi har möjligheten att testa de här grejerna. Här testar vi i mindre skala nya infrastrukturlösningar. Men vi kan inte bygga om infrastrukturen fullständigt. För vi vet ju inte hur marknadslösningar fungerar. Det är ju det vi ska testa. Så att vi lär oss det. För att gå då tillbaka till själva elnätet och vad som krävs så handlar ju alltså väldigt mycket om information och väldigt mycket om data. Men det blir ju inte riktigt smart
förrän man börjar använda datan. Jag tycker det är viktigt också att man delar in den här utvecklingen med smarta elnät i två delar. Det är en del som vi kan göra oberoende av vad som händer i övriga energisystemet. Vad som händer hos kunder och vad som händer hos producenter. Det finns en teknikutveckling, materialutveckling, nya kommunikationslösningar, sensornätverk och sådana saker som gör att vi kan bygga in det i vårt nät och göra redan oberoende av vad som händer utanför våra nät smartare och effektivare. Det går ut på att vi ska ha en högre grad av automatisering så att vi gör en effektivare felavhjälpning. Att vi har en bättre beslut så att vi bygger våra anläggningar effektivare från början. Och att vi kan styra den här processen effektivare. Smart Grid Control Center är ett sådant exempel att lära sig bättre den här, kan man säga, när det börjar bli intermittenta flöden i våra nät, att ha en framförhållning så att vi vet hur vi ska agera, inte nu utan om 3 timmar. Det är det går ut på. Så att vi kör näten effektivt. Dynamic line rating är ett annat sånt exempel där vi mäter och tar beslut på driftsituationen, hur den ser ut just nu. Och kan därmed använda anläggningarna effektivare. Allt detta ska leda till att vi kan ge flexiblare produkter till kunderna. Vi försöker lära mycket från Tyskland, våra systerföretag. Med den massiva utvecklingen. Där vi idag har i de näten betydligt mer lokal produktion än vad vi har förbrukning. Vi kan se vilka utmaningar de, vilka nätutbyggnader de har gjort. Och det omfattar allt från lokalnäten, utbyggnad och förstärkningar i lokalnätet, inte minst i Bayern, tills nya överföringsläggningar för att binda ihop av vindkraft och solkraft. Den utvecklingen går fort. Över 14 år från någonting som ser ut som i Sverige till 3 gånger så mycket produktion, installerad produktion som det är förbrukning. Det är en utmaning för elnäten. Nu händer inte allting på en gång. Det här är en agil process. Jag tycker det är viktigt att detta gör vi i branschen som branschaktörer ihop med kunder och olika leverantörer. Varje utvecklingssteg bygger på det andra. Avslutningsvis, förutom det här, så finns det också en utveckling med en urbanisering. Det är också en utmaning det här. Hur håller vi liv i en infrastruktur som inte bara utsätts för de här utmaningarna jag nämnt innan, utan också där det finns färre personer på landsbygden, fler i städerna och de utmaningar vi ställs inför där. Tack! Tack så mycket, Alf. Nu har vi fått 4 väldigt bra presentationer, men nu ska vi flytta upp lite bord här på scenen. Du kan stanna kvar här. Och så vill jag också ha upp de andra 3 talarna här, så ska vi ha en liten fortsätta det här samtalet. Och under tiden så kan ni twittra lite om ni vill. Energikom i ett ord. Energikom. Energikom till och med, inte engelska utan svenska. Varsågod. Nu ska vi se här om vi lyckas få 4 talare på 3 bord. Det här är en spännande utmaning. Tanken är att vi också ska ha med er från publiken. Jag tänkte att vi kan börja med en liten runda här så ni får reflektera på varandras inlägg. Och då lämnar jag ordet till Berit som var först här. Varsågod. Ja. Nej, jag syns ju egentligen att det var många exempel på de inläggen som var efterpå också av viktigheten av att ha riktiga priser som jag snackade om i alla led för att föja samman energisystemet och också för att utnytta lokal produktion. Så syns jag att det var väldigt intressant det perspektivet du drog upp med att se vad är det vi brukar elen till.
Det är inte bara teknik, det är faktiskt goda som vi brukar i vardagen, och vi kan inte förvänta att småbarnsmorar ska sätta på vaskemaskin att det kan elnätet har behov för, och inte att det kan familjen har behov för. Och det syns jag är en viktig ting att ta med sig. Och vi kan skru till priserna så att förbrukaren tillpassar sig väldigt kraftigt, men det är inte samhällsmässigt så bra att göra det. Det är många slags kostnader. Mm. Tack Berit. Harald, har du några reflektioner kring det här? Alltså den främsta reflektionen är ju verkligen, och det kanske beror på hur ni satt ihop panelen, men att vi ser ju precis samma saker, tror jag, alltså på den tekniska sidan och på är det som är på väg att hända, så tror jag vi liksom rörande eniga om ungefär vilka de stora sakerna är. Sen så finns det ju en oro, och du plockar upp vissa saker som är en oro, och ni har plockat upp andra saker. Och mycket av den oron tycker jag handlar om just det här med vad är det för modeller? Alltså det handlar om politiska modeller och marknadsmodeller. Det är det vi är här för att diskutera idag. Det är det som Energikommissionen är till för. Men det är något positivt, för då vet man att om tekniken den finns där, den på väg, den kan fungera. Nu gäller det bara att vi gör rätt som samhälle liksom, och som människor. Mm. Ja, tack. Cecilia? Ja, men jag tycker också att vi har lite olika perspektiv, men jag tror att vi är ganska överens ändå om de olika aktörerna på den här marknaden. Och jag tänkte främst på dina soltak, som jag tycker är en fantastisk vision om att alla kommer att producera sin egen el så att man blir självförsörjande. Och det stämmer väl med hur vi har sett i våra forskningsprojekt också, hur folk anammar den här känslan av sol. Den är väldigt emotionell. Och att det inte är så svårt, att det är inte så mycket, även när man väl har gjort installationerna och de finns där, då krävs det ju inte så mycket mer än att vara där. Att det skymmer in. Om den fungerar så kommer det inte skymma de här vardagsaktiviteterna när man lever sina liv. Mm. Alf? Ja, då hade jag ju kanske fördelen eller nackdelen att gå ut sist här. Jag satt och lyssnade intresserad här på övriga talare innan. Men jag kunde konstatera när jag gick upp att det fanns ju ingenting det ni har sagt som jag kände att jag behövde ha någon annan egentligen grundläggande uppfattning. Utan vi är nog ganska överens om den framtida utvecklingen, hur den ser ut. Sen så står vi för olika intressen, vi står för olika perspektiv. Men jag ser samtidigt en bild av att vi har samma intresse av ungefär hur vi ska lösa det också. Det här ska ske på ett samhällsekonomiskt rätt sätt. Det ska vara lönsam utveckling också. Ja, Berit. Ja, jag tänkte också på det att det går an att tänka att vi ska ha rätt princip. Detta med prisen är att vi ska ha riktiga princip för att göra de avvägningen. Och då är det egentligen en motsättning mot att tänka att vi ska för exempel ha, vi må ha sån och sån rambetingelser för att lägga till rätte för solkraft, eller sån och sån rambetingelser för att lägga till rätte för förbruksrespons. Vi må ha ett rammeverk som gör att ting går samman. Det är inte sån att en kilowatt från det egna taket är mer värd än en kilowatt från nätet eller en kilowatt från Norge för den saks skull. Så det är på en måte ett sånt grundläggande princip man bör ha med sig. Ja, jag tänkte på det här som du pratar om, de här drivkrafterna att flytta energiförbrukningen från olika tider för att jämna ut det. Det är ju flera som har berört det här, och det är ju en del av det här smarta elnätet. Finns det belägg för att konsumenterna eller medborgarna uppträder på det sättet? Och hur starka prissignaler behöver det vara? Man kan tänka sig att det också kan driva på en energieffektivisering, det vill säga att man slutar använda energi när man inte behöver använda energi. Och då minskar ju också kostnaderna för det enskilda hushållet. Är det någon som har några kommentarer kring det? Harald? En allmän kommentar som jag har. Den amerikanska marknaden är den som jag egentligen kan bäst, jag har forskat om. En av de mest fascinerande sakerna med den amerikanska marknaden är att det är precis som du har varit inne på. Alltså i slutändan så är vi alla konsumenter, vi är inte så himla intresserade kanske av kilowattimmar. Det är väldigt svårt att hitta det engagemanget för saker. Men det som har hänt i USA är att när väl det finns en ekonomisk lönsamhet i det,
så skapas det affärsmodeller där någon annan gör det åt slutkunderna. Och då plötsligt har man löst det där, för att då kan du få hela den här till exempel avancerade lastomställningen av ett hus. Men den är inte baserad på att du och jag sitter där varje morgon och liksom pusslar med dygnets kilowattimme förbrukning. Utan det är baserat på att vi har signat upp oss på en tjänst någon annan gör, och vi har lämnat över lite autonomi från vårt hem till någon annan part som antingen betalar oss för det eller som vi betalar. Och det där tror jag, alltså kraften av affärsmodeller i att få de här sakerna hända, tror jag inte man ska underskatta. För att det är det som är liksom det revolutionära ibland i en marknad. Mm. Någon annan som reflekterar kring det? Jag tänkte en annan sak som man såg tydligt här när det gäller de här solcellerna på tak. Att det man sparar på är inte produktionskostnaden utan av själva elen, utan det handlar ju mer om nät och skatter. Finns det en risk att man, så att säga, om man har höga skatter och höga nätavgifter, att man då kopplar bort sig från nätet och sen får man ett energisystem där man inte kan sammanlagra olika typer av energi på ett samhällsekonomiskt sätt? Berit. Ja, det blir ju ett väldigt dyrt energisystem, det må man ju vara klar över. Och det blir ju dyrt också på den måten som vi hörde från Tanzania, att folk måste tillpassa sig på en helt annan måte än de må göra i ett system som fungerar. Så det är klart att skatt och avgifter är ett dilemma, för att de lager en kile mellan riktiga priser. Det är ett dilemma man har, men man ska ju finansiera offentlig sektor och man ska korrigera för marknadssvikt. Men att betala för nätet när man brukar nätet, det ska man ju också göra själv om man är sol. Alltså av och till har man bruk för att ta ut av nätet. Ja, helt autonom, alltså ett helt autonomt system, då är vi tillbaka i ett annat samfund än det moderna samfundet vi har idag. Ett lite apropå, det var Statnet hade en undersökelse nettopp som var publicerad förleden dag, tror jag det var, om vad folk vet om vad de brukar ström till. Det är väldigt lite. Och jag måste säga, jag också var överraskad över hur kort tid tar det när strömmen blir borta för mobilnätet för exempel inte virker. För alltså, det är väldigt många samhällsfunktioner som försvinner. Och folk är, det är vi inte klara över, den typen kostnader. Ja, Harald. En liten reflektion om det. Jag kommer tillbaka. Mitt huvudtema, don't panic. En teknisk fråga. Det finns idag en trend i Kalifornien och i Australien för att faktiskt go off the grid. Alltså, det görs på riktigt, och de stora bolagen som Tesla till exempel hjälper kunder att göra det, att faktiskt klippa elkabeln. Men det kan egentligen aldrig hända i Sverige. Alltså, åtminstone så länge det är solceller vi jobbar med. Därför att du skulle kunna go off the grid 6 månader i Sverige kanske maximalt med batteri, men du kan inte göra det året om. Och därför så har jag har inte sett något sånt scenario hur långt in i framtiden jag än tittar, om inte jordaxeln på något sätt vrider sig. Men då har vi andra problem då. Men ja, jag ser inte det i Sverige. Alf, eller kort, sen ska vi lämna över till publiken lite också. Det är ju det som är den, kan man säga, den grundläggande utmaningen för oss, just det här att vi befinner oss här, att vi vet att på vintern så är det mörkt och kallt. Och det är då i alla fall med den förbrukningstyp vi har då med mycket elvärme, så är det självklart att vi har våra toppar där. Och vilken syn ska vi då ha på vår infrastruktur? Ska vi i framtiden vara det här med lokala energisystem ett alternativ till vårt fasta infrastruktur? Eller är det så att den fasta infrastrukturen är en självklarhet att vi ska finnas där när det andra inte fungerar? Och det är då man kommer ju liksom i den här konflikten. Vem är beredd att betala för det här? För då behöver vi samma system som idag, och någon ska betala för det. Det kan ju vara okej, bara vi är överens om det. Och att vi anser att det är samhällsviktigt rätt också. Mm. Varsågod Ibrahim, du har en fundering som, till panelen. Ja, tack så mycket. Jag skulle gärna vilja ställa en fråga eller höra era reflektioner kring en diskussion som pågår i USA ganska tydligt. Också i viss mån i Europa, märker jag också av den i Tyskland. Och det är att mycket av den här utvecklingen som pågår och som ju kommit underifrån på många sätt drivs ju idag av att det blir ekonomiskt mer och mer fördelaktigt att göra så här. Men å andra sidan så är det så att i en delstat som Hawaii, Kalifornien, i viss mån också kanske Nevada i delar av Europa, så har det också startat en diskussion om alltså det är ju framförallt hushåll som redan har det väldigt gott ställt som har inlett den här omställningen och använder sig av det här.
medan diskussionen blir då att de kvarvarande kostnaderna, alltså om man kan koppla bort sig, lösa sina egna energibehov, så har du fortfarande kostnader för infrastrukturen, för produktionen, och att det då blir, leder till ökad ojämlikhet är det i den här diskussionen. Och det väl används i viss mån av energibolagen för att försöka motarbeta utvecklingen, men det finns ju ändå trots allt ett sånt element där. Jag skulle gärna vilja höra ett resonemang, för även om jag håller med Harald att säsongslagring är nu fortfarande långt borta, även om det kanske kommer, så att det inte blir aktuellt i Sverige med undantag av vattenkraften, men den är ju inte så här småskalig direkt. Men förr eller senare kommer det ju komma. Men även säsongslagring kommer ju att komma, om det sen om 40 år eller 30 år, det kan ju ingen av oss idag säga, va? Även på, i småskal, alltså småskaligt. Va? Vad, jag skulle vilja höra en reflektion över de här, mer, den här typen av jämlikhetsargument som ju används framförallt i USA och i vissa delar av Europa också, för att som ett bekymmer, som en utmaning i den här omställningen. Ja, är någon som hugger på den frågan? Harald igen. Nästan hugger här som utnämnd, självutnämnd Amerika-expert. Och det här är en viktig fråga. Den är, det är en stor debatt, särskilt i Arizona som du är inne på. En sak som jag tycker är väldigt rolig, jag kommer tillbaka till mina affärsmodells kärlek här. Och det är att tidigt i solmarknaden, när en, om du vill ha sol var du tvungen att investera i det själv. Då var det precis så där, alltså det blev en lyxkonsumtionsprodukt nästan. Det blev de finaste neighborhoods, liksom. Där skulle alla ha solceller plötsligt. Sen ungefär 5 år tillbaka så har en annan typ av affärsmodell slagit igenom på storfront i USA. Och det är liksom en affärsmodell som gör att solceller blir en tjänstelösning man betalar per dag, så att säga. En av de roligaste grejerna med det, tycker jag, för jag delar ditt engagemang i det, är att det kom en forskningsartikel bara för 2 år sedan i Energy Policy som tittade precis på demografin. Så att sen vi fick en ny affärsmodell för det här, så har demografin för solcellskunder förändrats helt. Plötsligt når du hela vägen ner till fattiga studenter, till personer som lever i liksom de mest ointegrerade delarna av LA, alltså mexikaner och så vidare, som aldrig skulle ha tänkt på det där för bara några år sedan. Och det är väldigt roligt och positivt, men för att det ska hända så krävs det också att marknadens aktörer har affärsmodeller som kan hantera det. Den andra frågan, som det är den stora frågan, borde vi ha en dialog och en diskussion om hur, vad händer med elnätet när folk drar sig bort från den? Jag tror att vi är alla överens om att det måste vi ha. För att om vi inte har den, vilket man inte hade i USA i början, då blir det konflikt. Och det blir konflikt mellan elnätsbolagen och solcellsbolagen. Och det blir it gets dirty. Alltså det blir inget bra. Liksom. Det är mycket bättre att vi har tagit det i storforum innan. Mm. Vi har lite fler frågor här. Anton, hade du något från Twitter du ville sticka emellan med här också? Ja, det väller in frågor på Twitter här, så att jag har svårt att sålla. Vi ligger på topp 5 i trendlistan i Sverige nu. Moderaternas partistämma måste vi försöka gå om här. Så att topp 3 vore ju kul, så att fortsätt twittra. Ingen press här. Lite olika teman på twittrandet här. Det är många som pratar om flexibilitet. Titta på Storbritannien, är det någon som säger. De har mycket just nätregleringar för flexibilitet. Bra incitament för detta. Ett tips för ökad efterfrågeflexibilitet. Låt elskatten vara variabel över dygnets timmar. Och systemet kan vara intäktsneutralt för staten. Det kan vara ett styrmedel att titta vidare på. Texas är någon som lyfter upp, har ett lägre elpris till kunder som är förbrukningsflexibla. Det kan man också titta närmare på. Varför inte presentera en elprisprognos samtidigt med väderprognosen är ett annat tips. Undrar hur många som skulle acceptera det, men absolut, det kan man titta vidare på. Självförsörjning är det många som pratar om också. Och utmaningen som Alf har varit inne på är också att vem är det som ska betala för nätet då, om det är många som vill använda nätet väldigt mycket mindre. Vem betalar för den återstående delen, och ska man betala för de tillfällen då man behöver också nätet som mest? Det är flera som undrar. Och sen avslutningsvis 2 politikfrågor ifrån 2 av våra ledamöter i kommissionen. Vilka reglerjusteringar behövs för att få utvecklingen mot smarta elnät på plats? Vad är de viktigaste policymedskicken till energikommissionens ledamöter? Och
blir det mer eller mindre behov av nät med en ökad trend mot mikroproduktion och prosumenter? Behöver vi större eller mindre investeringar? Påverkar också Energikommissionens arbete framöver. Och ni får väl avgöra själva vilka av de här kommentarerna och frågorna ni plockar upp. Jag tror vi väntar lite. Ni får fundera på det, för att vi har fler frågor här. Lise Nordin tror jag från Energikommissionen vill ställa en fråga. Ja, tack. När vi var i Berlin förra veckan så fick vi höra om hur man i Tyskland diskuterar olika vägar framåt i den här energiomställningen. Vissa talade väldigt väl för att det räcker med energilagring för att hantera framtidens energisystem. Andra talar väldigt mycket om att vi behöver bygga fler nät och att det räcker att bygga fler nät. Sen har vi pusselbiten med flexibilitet. Så att jag håller öppet för att det kanske behövs en avvägning mellan vilka av de här pusselbitarna som är viktigast att fokusera på. Energilager, elnät eller flexibilitet. Vilken roll ser ni för de olika och vad är viktigast att jobba vidare med politiskt och tekniskt framöver? Ja, det var en tydlig fråga här. Är det någon som är beredd att ta det direkt? Berit, varsågod. Jag syns det hänger samman med de andra spörsmålen vi har fått. Det som är saken är ju att man kan göra nästan vad som helst med ekonomiska incitament. Alltså det man pöser pengar in i, det får man svar på från marknaden. Därför är det så viktigt att få de avvägningen genom att man lager förnuftiga rambetingelser. Så är det ett dilemma mellan det som man kan göra på kort sikt och det man kan göra på lång sikt. Jag tror också att i framtiden så tränger vi både flexibilitet, vi tränger nät. Vi tränger på en måte alla de kildarna till balansering av systemet som vi kan få fram. Någon av de kildarna har vi inte ännu. Vi tränger nya förretningsmodeller, vi tränger bättre batteriteknologi. Jag tror inte att vi kan lösa hela problemet med batteri och distribuerad produktion. Jag tror vi tränger alla de tingarna. Men någonting må vi lösa ved att lage goda rambetingelser runt det vi har idag. Vi kan inte bara kasta alla de gamla lösningen och gå för något som vi ännu inte vet hur det ser ut. Så vi må tänka förnuftiga rambetingelser omkring det vi har. Prissättning, marknadsdesign, regleringar som jag säger. Och så samtidigt må vi också lage rum för att man kan utveckla nya lösningar. Men det ska man inte göra på bekostning av dagens drift av systemet. Så man måste skilja de två tingarna där. Men det är väldigt viktigt att huska det att ja då, vi kan få till smarta lösningar och allt det där. Vi kan få till tillpassningar. Men det är inte alltid att det är det samhällsekonomiskt förnuftiga. Alltså, inte lag för kraftiga rambetingelser. Uppgaven dockers är att laga rambetingelser som ivaretar de avvägningen mellan olika lösningar. Och så är det marknaden som ska utveckla de olika lösningarna och på en måte aktörerna som ska finna ut vad är det som är de riktiga beslutningen för mig. Mm, tack Berit. Alf, kort. Ja, jag är inne på samma spår. Jag tror inte det handlar om att välja. Det här är kompletterande metoder för att ha en ny optimering av ett energisystem. Vi kan inte vänta på att batteritekniken eller lagringstekniken är utvecklad. Vi måste jobba med det ihop med förbrukarflexibilitet för att se vilken potential kan vi få ut av detta totalt. Jag tror det är ganska viktigt att vi inte snävar in oss och lägger alla äggen i samma korg. Mm, Harald. Jättekort även. Med risk för, nu är vi på Energikommissionens seminarium, med risk för att svära i kyrkan här. Men alltså, den gamla energidebatten om nät och stor centraliserad produktion och kärnkraftverk, den var ju alltid politisk. Den behövde vara politisk. Det som jag tycker är så roligt med solceller, batterier, demand management och så vidare, det är att i väldigt hög grad så bara, det händer. Alltså, det är ungefär som vi kan sitta här och diskutera om vi borde ha fler iPhones i Sverige. Men vi kommer förmodligen inte kunna påverka. Alltså, om det händer så händer. Det handlar om affärsmodeller. Det handlar om prispunkter och så vidare. Och det är ju det som är så roligt och så spännande. Sen så ska vi ha den stora diskussionen om hur påverkar det här resten, alltså hur påverkar de här nya sakerna, nätet och så vidare. Men jag tror inte på vad det gäller saker som batterier, solceller och så vidare. Lite hands-off är ofta kanske nästan det som ger bäst resultat och som jag har tyckt mest om att se i USA faktiskt. Mm. Vi kan släppa in fler frågor här om det är någon som i salen här som har frågor. Jag kan sticka emellan med en. Eller hade du, Cecilia, något att tillägga kring det här? Nej. Vad som är viktigt att fokusera på? En sak som ibland kommer upp, det är ju det här som har betydelse för reguleringen. Det är ju
fördelningen mellan fasta och rörliga nätavgifter. Och det var till och med någon som föreslog att man ska ha varierbara skatter här över dygnet. Är det möjligt? Vad skulle det innebära om man hade helt rörliga nätavgifter? Alltså att man betalar nätavgiften per kilowattimme istället för som nu, där det är en stor del fast. Ja, det första är ju att det speglar inte den kostnadsbild vi som ett nätföretag har. För vi är ju det till övervägande delen fasta kostnader. När vi väl har lagt kabeln så finns det en kostnad där. I form av kapitalkostnader, i form av att driva och underhålla den. Och den försvinner liksom inte. Så det är ju vi skulle ju få en felaktig kostnads- eller kostnadstäckning på det viset. Och ge oss alldeles felaktiga styrsignaler. Därav så går vi emot mer, kanske inte fasta, men för vår del är det ju effekten. Vi pratar mycket om effektproblematik. Vi har en effektproblematik i nätet också. Och det är ju vårt sätt att ge kunden incitament att skala bort topparna. Det är att ha en effektprissättning. Därför dras vi mot det. Och det är ett mellanting mellan fast och rörligt pris där. Men det speglar vår kostnadsbild. Mm. Jag har en fråga från salen här. Varsågod. Du får gärna säga vem du är. Tack. Per Ribbing, doktorand, ellärare, Uppsala universitet. Berit, du sa att det fanns inte någon skillnad i värde på en kilowattimme varifrån den kom. Fast folk visar ju väldigt tydligt att de tycker till exempel att en solkilowatt är mer värd än en kolkilowatt. Vi har en fri marknad i Norden och jag undrar så här. Om folk fick reda på, om myndigheterna var väldigt tydliga med att den som inte väljer en specificerad produkt el köper 41,9% fossil el. Då tror jag att det här skulle lösa sig. Jag tror att om folk bara förstår att el inte blandas. De olika produkterna el blandas inte på marknaden. Utan det finns specificerade. I Sverige kan man köpa 10 olika varianter av el. Man kan köpa allt ifrån 100% kärnkraft till 100% vindkraft som bara står till havs. Och allt grönt däremellan. Om vi gick ut och förklarade för människor att de köper 41,9% fossilt. Tror ni inte att det löser sig då? Då blir det som det här med solelen att hands off. Marknaden löser detta. För folk vill inte köpa kolkraft i det här landet. Och inte i Norge heller. Norrmän köper också 41,9% fossilt. Om ni inte köper en specificerad el. Någon kommentar kring det? Ja, det vill jag gärna svara på. Det är ju faktiskt så att kilowattimmen blandas i nätet. Vi trackar alla på det samma systemet och vi betalar efter, eller vi brukar efter vad slags tidspunkt vi brukar krafta på. Så är det dessa här guarantees of origin. De har egentligen ingen konsekvens för utbyggning av systemet. Det kostar nästan ingenting. Det är helt rätt att folk vill betala mer för att vara med på och stötta ett bestämt verk. Det må de gärna göra. Men realiteten är ju att man träcker från hela systemet. Och så är det att det är ju inte sån, alltså det, att genom de valgan folk tar heller när de väljer att sätta för exempel ett solpanel på taket sitt, så sammanligner ju inte de det med den kostnaden de har vid att träcka från nätet, för det att de har stöttet till att göra det. De får ett subsidium i tillägg. Så det egentligen så är det rammebetingelsen som säger att den kilowattimen är mer värd än den kilowattimen du tar ifrån nätet. Men poängen är att folk må gärna betala för vad de vill, men jag syns inte att det ska, alltså det är inte en grund till att det ska vara ett politiskt mål och sätta olika priser. Och realiteten är att vi alla brukar det samma systemet. Vi har en fråga till härifrån salen och sen ska vi ha en liten avslutningsomgång. Och då ska ni få ta de där frågorna om vilka policyutmaningar som ni ser och kan skicka med till Energikommissionen. Men nu har vi, varsågod. Tack så mycket. Jag heter Michael Möller,
innovations- och kemiindustrierna. Vi företräder både tung industri och mindre industri. Mycket sägs i perspektivet branschen. Väldigt lite kunderna. Min fråga är, hur hittar vi nyckeln till den här balansen mellan branschens krav på att kunna göra lönsamma investeringar och det här ekonomiskt förnuftiga som vi var ute efter? Det vill säga att vi hamnar på en samhällsekonomisk rimlig nivå som kunderna är villiga att betala för. Det var en 10 000 kronors fråga tror jag. Alf, du känner dig manad där va? Oh ja. Nej, men det var det verkligen. Det är väl en av Energikommissionens stora utmaningar kan man nog säga. Och jag har inget svar på den, Michael, rakt av. Eftersom vi inte vet heller vilken total potential det blir i den här förnyelsebara produktionen småskala. Hur mycket blir det? Hade vi visst det hade vi ju klart kunnat räkna på ett annat sätt hur vi ska optimera vårt nät. Men vi har ju inte det svaret. Vi bygger redan idag en nät utifrån dagens regelverk, dagens förutsättningar. De ska leva i 40 år. Och vi är ganska säkra på att verkligheten ser annorlunda ut om 40 år. Och det är kanske inte optimalt som vi bygger nu. Men vi har inte svaret på hur vi skulle bygga för att det skulle vara rätt då. Det är vår utmaning att göra detta ekonomiskt och samhällsekonomiskt rätt och optimalt. Ja. En allra sista fråga från salen här innan vi har avslutningen här. Varsågod. Ja, Therese Karlsson, Finansdepartementet. Berit, du tryckte med rätta på behovet av samhällsekonomiskt riktiga priser för en samhällsekonomiskt effektiv utveckling av energisystemet eller en samhällsekonomiskt lönsam utveckling. Och jag undrar om du menar att det är samhällsekonomiskt riktiga priser. Om det inte är det, var finns de största avvikelserna i så fall? Tack. Ja, alltså, vi har ju, det ska sägas att vi har i Norden ett väldigt effektivt kraftsystem. Det nordiska systemet är antagligen det mest effektiva vi har. Vi har goda prissignal. Men där är också utfordringen med för exempel nättariffer. Det har vi både i Sverige och i Norge för så vidt också. Och där är utfordringen med utformning av stöttesystem som också gör att alltså, elcertifikatsystemet är en produktionsstötte. Som gör att man för exempel får stötte selv om prisen skulle være null. Nu inntreffer negativ. Nu inntreffer ikke det så ofte i Norge og Sverige fordi at vi har vannkraften som er så fleksibel. Så der er, vi har nettopp laget en rapport for Nordisk ministerråd der vi går gjennom en rekke ulike typer av tjenester som på en måte omsettes eller har verdi i kraftsystemet som ikke nødvendigvis prissettes på den måten de bør prissettes. Men det er veldig vanskelig å peke på en ting. Fordi at grunnleggende sett så har vi et veldig effektivt system. Men vi må beholde det systemet. Vi må bygge på de gode prinsippene vi har når vi skal utvikle nye støttesystem eller avvikle støttesystem eller gjøre om støttesystem når vi skal endre på nettariffer for eksempel. Ja, nu börjar vi närma oss lunch, men jag tänkte vi skulle ha lite avslutande kommentarer ifrån våra föredragshållare här. Och jag låter Cecilia börja med det. Ja, en generell avslutande reflektion. Precis. Ja, och lite medskick till kommissionen okay, ja. Där. Nej, men jag tycker att det är viktigt att poängtera de här tre pelarna egentligen som handlar om den sociala kontexten, politiken, regler, policies, beslutsfattande och tekniken. Vi har ju sett här idag att tekniken är en väldigt stor del av det. Och som du säger, det kanske bara händer, men det är viktigt att det händer på rätt sätt ändå. Och vad det handlar om är också att utforska relationerna mellan olika aktörer. Och där tror jag de här affärsmodellerna är väldigt viktiga. Vi har sett att olika aktörer kan ha olika mål med implementationen av smarta elnät till exempel. Att vi bör klara över att, hur de här målen kanske står i konflikt med varandra eller hur de ska balanseras så att man uppnår det man verkligen vill uppnå. Det är en reflektion. Tack Cecilia. Harald? Två
reflektioner avslutande. Den ena är att vi har ju jättemycket politiska frågor. Vi behöver diskutera kring det här. Men jag tror Sverige har en jättemöjlighet i att vi är ganska sent ute på banan. Alltså, tittar man på EU, tittar man på USA. Vi är, Norge lite efter oss, förlåt. Men annars är vi bland oss sista på solcellsmarknaden. Och det är ju bara bra. Alltså, vi har ju så otroligt mycket att lära och titta på. Och det ska vi se till att göra. Det var lite min tes med det jag sa också, att låt oss titta på rätt modeller då, titta på USA, kanske inte Europa. Det andra vill jag egentligen bara allmän reflektion. Jag är optimist, och det är kanske för att jag inte jobbar på ett nätbolag. Men jag tror verkligen att det här, alltså, det finns otroligt mycket positivt i det som händer. Sen är det ju en förändring, och förändring är alltid jättejobbigt, och det krävs liksom olika balanseringar som är jobbiga att ta. Men i grund och botten får vi också se att vad roligt att det här händer. Jag menar, tänk på alla möjligheter som finns i framtiden. Mm. Tack Harald. Berit? Ja, jag har sagt ganska mycket allerede, men jag vill säga att det som jag skulle säga något till kommissionen, så är det något med att välja vad det man vill lägga politik på och vad man inte vill lägga politik på. Vi har ett marknad som fungerar, det sker väldigt mycket, det sker artiga ting med sol och i det hela taget förrättningsmodeller. Men det är inte säkert att det är där det politiska framstötet ska läggas. Och så ett litet apropå till Norge som ligger efter. Jag plejer att säga, i Norge så säger de, se på Danmark, de har byggt ut så mycket vindkraft, och Tyskland, de har byggt ut så mycket sol. Men jag syns ju Danmark borde se på Norge och bygga ut lite mer vindkraft och kanske bygga någon fjäll. Ja, det är lite olika förutsättningar för olika länder, och det är det som vi kan utnyttja med hjälp av näten. Att vi kan få... Jag vill dra en parallell faktiskt, eftersom jag jobbar här med Stockholms läns energifrågor för ett antal år sedan, och då pratades väldigt mycket om fjärrvärmeutbyggnaden, och på den tiden så hade man då öar av fjärrvärmeverk, och när man då kom politiskt och ekonomiskt mellan företagen överens om att bygga förbindelser mellan de olika fjärrvärmeanläggningarna, så fick man dels betydligt bättre ekonomi och mycket, mycket bättre miljöprestanda på totalen. Och det är faktiskt ett väldigt konkret exempel på att det här med samhällsekonomiskt värde verkligen fungerar. Men då lämnar jag över till Alf då för ett slutord. Väldigt, i mitt perspektiv handlar det väldigt mycket om tempo. Alltså det, att den här förändringen kommer. Det vi är övertygade om, oavsett subventioner eller inte, om man bara tittar på prisutveckling på småskalig produktion, så är den starkt sjunkande, och den blir konkurrenskraftig av sig själv. Bara frågan om när. Sen kan använda subventioner och skynda på det. Vi måste förhålla oss till det. Men tempofrågan är ur mitt perspektiv väldigt viktigt. Det är klart det är lättare för oss att hantera om det här sker över 20-årsperiod än ifall det sker över 4-årsperiod. Hinner med en liten sak till. Ja. Jag vill också lägga till, eftersom jag lever i den här reglerade världen, monopolverksamhet, den förutsättningen för den ändras. Regleringen är ju inget självändamål. Det är ju en del i att ha en fungerande marknad, en del i marknadsmodellen. Så ändras marknadsmodellen, så måste naturligtvis regleringen också hänga med och spegla den marknadsmodell man vill stödja. Den är alltså föränderlig över tiden. Tack. Ja. Då så tror jag vi har kommit till slut för det här passet, och diskussionen kommer ju fortsätta under eftermiddagen. Det kommer ju bli väldigt intressant att följa det här. Tack så mycket. Vi gör en varm applåd för alla paneldeltagarna här.